Alba och Ilju, de är tvillingar. Och mycket är lika med dem. De tänker i princip samma sak. Eller de kan i alla fall kommunicera med varandra via tankarna. Som man nästan kan förstå från den här titeln som boken har, Tankeläsarna. Men det är också saker som skiljer dem åt. Nämligen att Ilju, han är född med kortare armar och ben än alla andra. Vilket gör att han har svårt för att gå. Och det är lite bökigt allsammans. Men han är faktiskt jättebra på att laga mat. Alba, hon är däremot jättebra med sin täljkniv. Så de har olika skills båda två. De bor tillsammans med sin styvpappa Dunker efter deras mamma har gått bort. Men han är inte alls en trevlig person. Och snart får de reda på att han vill göra sig av med dem för att kunna gifta om sig med en ny kvinna. Det tycker de såklart inte om, så de bestämmer sig för att rymma. Men vart ska de ta vägen? Jo, för bara ett par dagar innan detta så har de varit och träffat några folk från ett cirkus. Så de bestämmer sig för att de ska rymma och se om de kan få bli en del av den här cirkusen. Men cirkusen har försvunnit och de får jaga i kapten. Och det blir inte en tråkig resa, kan jag säga. Och sen är ju frågan, får de ens gå med i cirkusen om de hittar de här cirkusfolken igen? Det här är första boken i en spännande serie som blandar ja, typ spänning och sen lite mystik. För det här med att läsa tankar, går det ens? Det är frågan. Första delen i Kerstin Lundberg-Hans nya serie om rymlingarna.